darringen på mitt finger. Alltså vet ni, Micke har ju sagt så här, om 2 år kommer han och jag vara sambos. Och det kommer bli så fräckt och det kommer bli så mysigt. Det kommer bli jättebra. Hörrni, alltså vi är i en stuga. Vi har hyrt den här för en romantisk weekend. Micke är inne på toaletten nu. Undrar vad han gör. Jag kör in och tror jag. Åh, vad älskar dig just nu. Alltså jag tror ju så här att ikväll... Nu är klockan efter 22 och jag kan säga att det är nu ikväll som det kommer att hända, alltså. Kort och galen! Micke! Jag går in så länge. Ikväll så blir det allsång, men ni får inte titta och sjunga med den här gången, det kan jag säga.